Anna-Lena Brundin berättade nyss om brustet hjärta som man trodde när man skulle ta hand om henne på sjukhuset var en hjärtinfarkt. Vilket inte är så konstigt eftersom symptomen är väldigt lika. Viveka, du är läkare på vårdcentralen men också forskat på det här. Och jag tänker, det här är ju så att det går så långt så att Anna-Lena ska nu in på operation och man ska ju spränga, göra en ballongsprängning. Ja, just det. Och upptäcker då att det är ju inte hjärtinfarkt. Hon har ju helt rätt. Mm. Men så är det med då brustet hjärta eller Takotsubo att det liknar en, det vi kallar en vanlig hjärtinfarkt, extremt mycket. Det är samma symptom. EKG-förändringarna är oftast likadana. Även blodprover visar förhöjda nivåer av hjärtskademarkörer. Så hur ska man se att det är? Så det man gör är att man behandlar som en vanlig hjärtinfarkt. Man då får gå på då kranskärlsröntgen som Anna-Lena fick. Mm. Och då när man är där så ser man att det finns inga såna här åderförkalkningsförträngningar i kranskärlen. Så då är det inte en vanlig hjärtinfarkt. Mm. Och då måste man gå vidare med diagnostiken. Ska vi titta på en bild här? För det här har fått sitt namn efter en japansk bläckfiskfälla. Det stämmer. Takotsubo. Det är för att det här syndromet då, Takotsubo syndrom, beskrevs första gången i Japan på 90-talet och de första fallen finns sedan 80-talet. Och då de förändringar man ser i hjärtat liknar väldigt mycket det här lerkärlet, den här bläckfiskfällan, att den vänstra delen av hjärtat vidgas och blir liksom lite som en ballong och då påverkas pumpförmågan om man får en akut hjärtsvikt. Nu är det här inte lika vanligt, även om det är, som jag har fått höra nu, 800 fall per år. Mm. Men det är inte så att någon missar det där bland läkarna när man ser den här Takotsubo. Jag tror att det är betydligt mer ovanligt att man missar det idag, men historiskt sett har man absolut missat det här. Okay. Att för, till en början när det här beskrevs så trodde man att det här var en sjukdom som bara fanns i Asien. Men sen när man började leta även i vår del av världen så visade det sig att det var ju absolut vanligare än man trodde. Och i takt med att vi får bättre och bättre undersökningar så blir det också vanligare och vanligare. Så att vi får väl se hur många som har det här egentligen. Mm. Mm. Och vad sa du, 25 000 hjärtinfarkter per år? Ungefär 25-26 000. Och 3-4% procent. Och flest kvinnor är det? Ja, det är en jättestor övervikt på kvinnor. Och den typfallet är en kvinna efter klimakteriet som kommer in med det här. Och att det då har varit en kraftig emotionell händelse eller en fysisk händelse. Och det kan vara en skilsmässa, dödsfall. Precis. Den typen. Ja, den typen. Men också i kombination med stress, va? Ja, det kan vara så att man har haft stress under en längre tid som Anna-Lena beskriver, att det är någonting till slut som gör att det här tippar över. Och det som händer då är ju att den här stresssignalerna från hjärnan orsakar en storm av stresshormoner i kroppen, det vi kallar katekolaminer, som till exempel adrenalin, och att de då påverkar hjärtats muskelceller så de ombildar sig till den här ballongen och då kan inte hjärtat pumpa ordentligt. Är det här hormonet man har innan klimakteriet, östrogen, skyddande? Det är jättebra tanke och det här spekulerar man kring, för vi vet faktiskt inte exakt vad det är som orsakar då Takotsubo, men eftersom det är så enorm övervikt av kvinnor i den här åldern så tror vi att östrogen och de hormonella förändringarna är av stor vikt. Mm. Ja, du bara fick åka ut ur den där apparaten igen. Ja, åka tillbaka till rummet och vänta på besked. Vad har jag för någonting? Ja, var du orolig då? Nej, jag var lättad över att det inte var hjärtinfarkt. Ja, just det. För då stämde ju ingenting med att du skulle ha en 17-årig hjärta. Nej, precis. Nej. Så att då, men, och sen kom de, så kom en sköterska, alltså, lite fnissad, så här, vet du har broken heart. Tyckte hon var komiskt, och det tyckte jag också. Har man bara läst om, jag sjunger ju tango, va? Och där sjunger man om brustet hjärta i romaner och sånt. Finns det på riktigt? Så och ja, alla var förvånade. Det tror jag också har att göra med att det är lite nytt. Alltså det var på 2000-talet man hade de första fallen i Sverige. Och så där. Och det är ju väldigt poetiskt och ligger väldigt nära litteraturen och filmen. Men och man kan skratta, men däremot så är det lika farligt som hjärtinfarkt. Ja, det har man sett nu, att då risken att dö är lika stor. Och då fick du betapred. Just det, beta-blockerare. Eller förlåt, beta. Och det hade jag ju gudskelov tagit, som jag sa innan, två sådana innan min föreställning. Först tog jag en, jag känner mig inte alls lugnare, så tog jag en till. Så när jag ringde till sjukhusupplysningen så var jag rädd för att det var de som hade orsakat det här. Kan det vara farligt? Kan jag ha gjort dumt? Nej, sa hon, det är ju tvärtom, det är ju bra. Du, risk för återfall?
Man brukar säga att det är ungefär 1-2% per år som återfaller i det här, så den är inte särskilt hög. Och den här omformeringen av hjärtat, den brukar gå tillbaka på dagar till månader. Mm. Men det är just i det här akuta skedet som det kan vara väldigt, väldigt dramatiskt, att man förlorar hela pumpförmågan och får en hjärtsvikt och behöver mycket stöd. Och det är väldigt viktigt att man uppsöker sjukhus. Du borde ha tagit ambulans. Ja, har gjort det direkt och inte försökt sova bort det. Usch, ja. Men vi ska titta här på symptomen, för det är ju de där symptomen man känner igen från hjärtinfarkt, eller hur? Jag skulle säga att de är exakt samma som hjärtinfarkt till och med. Så att det är därför det är så svårt att urskilja det här till en början, och därför man alltid ska ta det, de här symptomen på allvar och ta ambulans in och söka snabbt. Men bröstsmärta då, som sitter här, att det är molande, tryckande, att det strålar ut mot halsen, käke, axlar, ryggen eller armarna. Att man har det vi kallar vegetativa symptom, att man alltså får kallsvettning, illamående, ångest, andfåddhet. Det kan ju till och med svimma för att blodtrycket inte håller. Och den största skillnaden är ju just det här med att vid takotsubo så föregås det ofta av en stark emotionell händelse och stress. Men det kan ju även en vanlig hjärtinfarkt göra. Så jag skulle säga att det är omöjligt att skilja det här från en hjärtinfarkt till en början. Och därför måste det behandlas på samma sätt. För att även en stark emotionell händelse kan man ju ha orsakat en hjärtinfarkt med stress. Och precis som Anna-Lena sa, så det kan ju vara panikångest också. Det är väldigt, väldigt likt. Men innan man säger det så ska man ta det svåraste först. Jag läste också att det ökar i krig bland kvinnor, inte minst. Precis. Man har sett att det går upp då, hjärtinfarkter. Det har man sett historiskt också vid krig, naturkatastrofer, terrorattacker. Mm. Och det man nu tänker och spekulerar kring är ju att det här är säkert en stor del av då brustet hjärta faktiskt. Att den här stressen, att man reagerar väldigt kraftigt på det. De viktigaste förändringarna, det var att du gör en sak i taget. Är det någonting mer som du har tänkt att du har lärt dig av det här? Alltså, jag har alltid tänkt positivt. Jag är en rätt positiv person, så det är inte det att jag går... Men har man sorg så ska man nog ta tag i den och låta den få leva ut då, på ett sunt sätt. Och inte bara springa vidare. Nej. Det är ju ett väldigt tydligt exempel på att våran hjärna och kropp är i samspel hela tiden. Att man skiljer ofta på det, men just det här exemplet kan det ju inte bli tydligare. Men sen är det också viktigt att komma ihåg att alltså stress och traumatiska händelser ingår ju i de flesta människors liv. Att man behöver inte vara överdrivet rädd heller för att det ska hända. Omgivningen är ju ibland lite otåligare och tänker, men nu har det ändå gått en tid. Nu kan du väl ändå vara glad och gå vidare. Men det kanske är att man måste få ta den tiden. Ja, få ta den tiden. Och så är det en del av, stor del av sitt liv. Exakt. Även om du och det är väl så att för många, det var det för mig, att just barnen flyttar hemifrån. Och man tror ju att det är för evigt när man är mitt i det. Men det är det ju inte. Alla sa njut nu, det går så fort. Men ja. Hörrni, spännande. För er som är där hemma och vill ställa frågor kring det här, så stannar Erika kvar och ska besvara dem, så ni kan redan nu ställa frågor. Tack Anna-Lena, lycka till med dina både bokredaktörande och din show. Ja, tack.